Ja, jag kommer från Myndigheten för samhällsskydd och beredskap och vi fick ett bra intro här. Vi jobbar ju ganska brett, alltså vi jobbar med allt som har effekter på samhället, alltså att förebygga och hantera olyckor, alltså både förebyggande och operativt. Och information kan ju ha effekter på vårt samhälle och därför så jobbar vi även med det. Tidigare fanns det något som hette Styrelsen för psykologiskt försvar. Den myndigheten finns inte längre utan den har gått upp i MSB och dess ansvarsuppgifter finns hos oss nu. Men med lite annorlunda perspektiv. Jag kan hålla med föregående talare Anders här om att lösningen finns mycket bland oss. Men vi på myndigheterna gör en del saker också. Jag börjar med ett exempel. Ni behöver inte läsa det här brevet rakt av, jag kan bara säga vad som står här. Det här är ett brev som ett falskt brev som ser ut att komma från försvarsminister Peter Hultqvist som ser ut att vara då skickat till chefen för BAE Systems och gratulerar till försäljningen av vapen. Alltså att BAE Systems, ett svenskt företag, ska ha sålt vapen till Ukraina. Och det här dök upp i 2015, mitt under brinnande konflikt i Ukraina. Och det känsliga med det här skulle såklart vara att sälja vapen till en krigsförande part. Det får vi ju inte göra. Vi har ju ingen aning om vem som har gjort det här. Vi är inte en underrättelsemyndighet. Men däremot så kan vi spekulera lite kring syftet. En sak skulle kunna vara att påvisa att Sverige är allierade med Ukraina. En annan sak skulle kunna vara att man vet precis hur vi fungerar i vårt samhälle och man vet att vi kommer att hitta det här, vi kommer att dementera det här och då skulle man kunna använda den här dementin till att visa i Ukraina, nej men titta, ni har inte stöd, de kommer inte att sälja vapen till er och stödja er i den här konflikten. Bara för att öppna upp lite kreativiteten kring hur man kan tänka i sånt här. Så här definierar vi påverkanskampanjer och tittar man då i mitten här beslut, så politiska beslut, opinioner och så vidare, det är något som man får påverka. Man får påverka för att sälja varor, tjänster, man får påverka politiska partier. Vårt problem är inte med det utan det är när det är en främmande makt bakom som då under falsk flagg försöker påverka oss på sånt sätt som då påverkar antingen Sveriges suveränitet eller målen för vår säkerhet eller svenska intressen. Det är den definitionen vi jobbar med. Och målen för Sveriges säkerhet som vi försöker beakta då är de här och där på MSB jobbar vi med alla de här målen, alla myndigheter i Sverige ska förhålla sig till de här på ett eller annat sätt. Ja, och tittar man på då strategiska verktyg som man kan använda sig av för att påverka så finns det där brukar kallas för DIME-modellen i statsvetenskapliga termer. Poängen här är att verktygen är inte bara verktyg i sig utan de skickar ju också signaler. Alltså till exempel om vi skickar hem en diplomat, en ambassadör så kanske signalen vi skickar, budskapet det skickar är viktigare än att den här personen faktiskt åker hem. Samma sak om man tänker Daesh eller ISIS, om de mördar någon person och anstränger sig hårt för att filma det här. Så att den här personen dör kanske inte är det stora utan budskapet de försöker skicka är det stora. Och alla de här verktygen kan också skicka signaler militärt. Alltså hur övar man? Övar man på anfall eller försvar? Det skickar signaler. Allt det här är koordinerat och träffar vårt samhälle på ett eller annat sätt. När det träffar vårt samhälle så delar vi upp samhället i ett antal olika arenor. Och i Sverige så har vi något som heter ansvarsprincipen. Alltså den myndighet som är ansvarig för någonting i fred är även ansvarig för det i kris eller krig. Så det finns ju en ansvarig myndighet inom varje arena här egentligen. Men MSB:s roll är ju att samordna det här och få helhetsbilden. Alltså för när det gäller den här typen av hot, ibland kallar man dem för hybridhot, så behöver man se helhetsbilden för att de är koordinerade från olika typer av verktyg som träffar på olika ställen. Man kan inte bara sitta i sin egen box och titta på det här. Sen kan det vara så att de här hoten är designade för att hamna mellan stolar helt enkelt, alltså hamna mellan olika myndigheters ansvar. Och det är också någonting som vi tittar på för att kunna hantera det här så att det inte hamnar mellan ansvar.
Här kommer ett litet exempel på hur då informationspåverkan, alltså den här verktyget information, kan fungera. Och då längst ut till höger, där är vi i vår demokrati. Vi är individer, vi är ganska glada. Här ute har vi en antagonist som försöker påverka hur vi kanske röstar, våra opinioner, vilka beslut vi tar. Man kan använda sig, ha ett antal syften. Man kan vilja skrämma oss, man kan vilja tysta oss, man kan genera oss till exempel för att vi ska tappa trovärdighet i en fråga. Man kan använda sig av ett antal olika verktyg, rakt av lögner, troll, bottar. Bottar som förstärker budskap, får saker att se större ut än de egentligen är. Och där kan vara frivilliga människor som inte behöver vara automatiserade bottar. Man kan använda sig av hackerattacker och läcka information. Man använder sig gärna av känsliga ämnen. I Sverige, migration till exempel, NATO-frågan, känsligt, kärnvapen, ett ämne som vi ser dyker upp rätt ofta. Och sen så når man oss då med kirurgisk precision och till en ganska billig kostnad, som alla har en mobiltelefon och alla har ett antal sociala mediekonton som man kan skräddarsy de här budskapen för att de ska nå oss. Och det här är då spelplanen. Om man då skulle jämföra med att den här istället för antagonisten så har vi liksom ett företag där borta till exempel. Så skillnaden är ju här att syftena är inte särskilt goda. Metoderna är ibland olagliga, ibland rakt av bara bedrägliga, alltså falska, man uppträder under falsk flagg. Man utnyttjar svagheter, alltså känsliga ämnen. Och man gör det här i kombination med en massa andra verktyg som vi såg innan, militärt, ekonomiskt, diplomatiskt. Vi brukar köra en hel del utbildningar för att ute i det svenska systemet för att medvetande höja kommunikatörer och så vidare ute på myndigheter. Och då brukar vi poängtera att det som händer i sociala medier har ju faktiskt effekter i den fysiska verkligheten. Och det här är bara ett färskt exempel som då kommer från de här senatsförhören i USA där man nu tittar på hur det amerikanska valet eventuellt då har påverkats. Och här är då den här ryska Internet Research Agency som pekas ut. De har skapat en organisation som heter Heart of Texas som skickar ut en del budskap då anti-HBTQ, anti-muslimska. De ville även att skicka även sådana Texit-budskap, att de ville att Texas skulle brytas ur USA. På andra sidan så tog man över, alltså identitetskapade en organisation som heter United Muslims of America och började skapa följarskaror bland muslimer i USA. Sen på Facebook så skapade båda de här organisationerna ett event på samma tid, samma plats och man använde, köpte annonsplats så att säga för att få folk att komma till den här demonstrationen sen då. Och om ni lyssnade på Sue Gardner innan så pratade hon om vad som är lagligt och inte lagligt. Jag vet inte vad som är lagligt eller olagligt i det här, men man kan i alla fall konstatera att polisen var tvungen att komma ut här. Samhällets resurser kostar. Potentiellt kunde det vara fara för människors hälsa om man hetsade de här två grupperna mot varandra. Det absolut värsta kanske är polariseringen i en viktig fråga. Man istället för att skapa konstruktiv dialog så har man polariserat de här grupperna. Och allt det här sker då från en aktör utifrån som försöker påverka öppen och demokratisk debatt under falsk flagg. På MSB, vårt största projekt just nu, det är att titta på valet i Sverige, eller valen i Sverige 2018. Vi samarbetar med ett antal myndigheter, Valmyndigheten, Säkerhetspolisen, Polisen, alla har sin uppgift i det här. Vi fokuserar på valprocessen, alltså vi kommer att titta på den här typen av budskap. Om någon försöker skicka ut någonting som sänker förtroendet för valprocessen, som gör att folk tänker att det inte är värt att gå och rösta för att det skulle vara manipulerat eller det skulle finnas falska valsedlar eller något sånt här. Vi kommer absolut inte titta på innehållet i politiken, för det är upp till medierna, det är inte någonting, det är inte en myndighetsuppgift i Sverige.
krånglig bild, men bara för att poängtera, vi jobbar ju såklart med bevakning. Vi tittar på de här luckorna. Vi vill inte att det ska finnas kunskapsvakuum, informationen. Vakuum fylls ju ofta med rykten, spekulationer, falsk information. Vi vill att när flera myndigheter kommunicerar så vill vi att de ska vara samordnade i sin kommunikation, för annars så sänker det trovärdigheten. Man kan tänka sig till exempel en hälsofråga, så skulle man kunna ha 5 olika myndigheter som har ett ansvar att kommunicera i den. Vi jobbar på med att inrikta forskning, vi deltar i debatt, vi jobbar med utbildningar. Vad vi inte gör kan ju också vara en poäng ibland då, att säga att vi jobbar inte med censur, för det är inte det typen av, den typen av samhälle vi vill ha, utan det här är de värdena vi vill skydda. Vi är inte ett sanningsministerium. Och det var det jag hade. Vi brukar prata mycket om källkritik, så här är mina favorittips. Väldigt många delartiklar utan att egentligen ha läst dem. Känslor har vi pratat en hel del om idag också. Och då ju mer arg man blir när man ser någonting på nätet, kan man ju faktiskt fundera på om det är rimligt och skilja fakta från åsikter. Sen har vi vår sajt krisinformation.se som är en samlingssajt, alltså någon sorts one-stop-shop för bekräftad myndighetsinformation när det sker kriser. De har en app också som man kan titta på. Så det är viktigt med principer. Jag kan inte ta ansvar för stavning eller språkbruk. Vi är lite mer byråkratiska på myndigheten, men jag tycker den där är ganska talande ändå. Tack så mycket. Tack så mycket. Men i hela den här delen, som hela fake news, alternativa fakta och så, ni som myndighet är ju liksom eliten. Hur liksom arbetar ni egentligen med det? Liksom? Ja, alltså vi jobbar ju med, vi måste ju alltid ta beslut på sakliga grunder. Vi måste ha fakta, och det är därför det tar lite längre tid för oss ofta. Vi är inte lika snabba som de vanliga medierna, till exempel på krisinfo.se. Men ja, alla våra fakta går ju också att, det vi kommer går ju att kontrollera. Vi är ju transparenta, vi har offentlighetsprincipen. Men sen är ju vi, alltså vi är ju källkritiska som alla andra när det gäller att vi ska värdera någonting. Alltså det har vi liksom en skyldighet att vara, och det bör alla vara egentligen i vårt samhälle. Vi har lite tid på oss. Finns det frågor i publiken? Ja, Sara har inte tränat på flera dagar, så nu är hon chansen. Jag tänkte på det här. Det är första gången nu som media anklagar ett val att vara manipulerat, USA senast. Det jag undrar är egentligen om det inte kan ha förekommit tidigare. Bara att vi inte uppmärksammat det, eller är det första gången egentligen? Jag har ju ingen information om valet, om val är manipulerade eller inte. Däremot så ser vi ju väldigt tydligt att bara att skicka ut budskapet om att det skulle vara manipulerat är ju precis det som då skulle sänka förtroendet för ett demokratiskt val och göra att folk kanske inte tycker att det är värt att gå och rösta. Och ur vårt perspektiv, det är ju sånt som vi måste vara från myndigheternas sida beredda på, att liksom väldigt snabbt ta reda på vad som faktiskt har hänt och komma ut med korrekt information. Alltså att hjälpa folk att vara källkritiska i det läget, så att rykten inte sprids, byggs på och så vidare om såna här saker. Jag har ju inte den informationen som jag tror att du är ute efter. Men. Fler frågor? Hej, Thomas Törn heter jag. Kommer ifrån en organisation som heter SeniorNet. Ni är faktiskt den enda myndighet som har levererat ett pedagogiskt material som vi har kunnat använda. Det handlade om ID-kapning. Skulle du kunna tänka er att ni skulle kunna producera något liknande då när det gäller fake news? Eftersom vi har fått reda på att seniorerna är de som bidrar mest till spridningen av de här falska nyheterna. Ja, alltså vi gör en del. Vi kommer komma ut med en handbok nästa år till exempel, som kommer
var främst till för kommunikatörer, för att vi ska ju vara ett stöd för systemet egentligen. Alltså visst, vi vänder oss också mot allmänheten ibland i vissa frågor, men den kommer ju vara öppen och kommer vara tillgänglig för alla. Däremot har vi ju till exempel Statens medieråd som jobbar väldigt mycket med information och källkritik. Jag tror att vi kommer att lyssna på dem i eftermiddag. De har väldigt mycket information om det här på nätet, och de har ju ett specifikt uppdrag att sprida kunskap om källkritik och medie- och kommunikationskunskap till allmänheten. Jag har en fråga. Ja. Vem är det som lyssnar på er? Vem är det som tittar till er för att säkerställa att det ni säger är sant? Det är alla ni. Som kan, men kan jag följa er i sociala kanaler? För att ja, absolut. Att, ja, men det kan du göra. Det kan du. Sen om du vill granska oss extra noga så kan du begära ut handlingar enligt offentlighetsprincipen. Så det är inga problem. Men absolut, vi har msb.se, finns på Twitter, jag tror det finns på Facebook. Vi har krisinformation, har den här appen till exempel också, och finns i sociala kanaler. Ja. Så om ni vill vara såna här jobbiga jävlar till era vänner, så följ dem i sociala kanaler. Och sen så när era vänner delar saker som inte är sant, så är det bara att liksom skicka länkar till er och då någonstans kanske vara med och stoppa det här. Ja, precis. Vi kommer ju inte vara ett sanningsministerium, så att vi men däremot om det finns felaktiga uppfattningar om någonting som faktiskt faller inom en myndighets ansvarsområde, då kommer vi att se till så att vi eller den myndigheten kommer ut med korrekt information i rätt kanaler, så att det inte för att försöka förhindra ryktesspridning. Det känns tryggt. Tack snälla för att du ville komma hit. Tack så mycket. Ja, tack så mycket.